The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Pixelmon. Oh yes! Sitta här. Hoho! Lille Whippet! Woo! Det ska vara en Latio här någonstans. Tror jag. Vi ska se. Latio. Hej! Så att någonstans så ska han vara. Oh. Mago Berry. Och då är frågan, vad är den? Någonstans ska han ju vara. Jag ser inte den. Är den här borta någonstans? Den är borta. Någonstans är den i alla fall. Vi ska se om vi kan ha den här. Hörrni, idag så ska vi evolva upp en pockis som vi egentligen skulle gjort i förra avsnittet. Men... den ska vi göra då. Men! Här har vi den. Latios. Så att vi ska se om vi kan ta den här. Vi drar ut Skythen på den. Nu ska vi se. Där. Kom här. Bam! Så ja. Oh yes. Fight. False wipe. Nu jäklar ska Latiosen ner. Hörrni, nu ska den ner. False wipe på dig. Så, fight, false swipe igen. Och vi tar en till. En till tar vi, en till, false swipe. Nu är du nästan död, nu har du bara ett HP här. Här, sån där, bag, pokeball. Vi börjar med en quickball, sen tar vi en duskball, för det är mörkt ute. Hörrni, gillar ni Pokémon och Pixelmon och Minecraft? Glöm för guds skull inte trycka en tumme upp. Den där funkar ju inte alls ju. Så vi tar en bag, pokeball, duskball. Så, level 70, Latios. Det är i så fall andra... Nej, det gick inte det heller. Det är i så fall andra legendaren som jag fångar idag. Jag ska visa den andra lite senare också när vi fångar den. Vi hann faktiskt spela in den. Så det här kommer bli ett litet ska man säga, lugnt område. Eller lugnt område. Lugn inspelning idag. Så det kommer bli skitkul. Jag har lite grejer som vi ska göra. Vi ska ju evolva upp den här Pokémonen. Vi ska även göra... Eller vi ska evolva två Pokémon idag. Hoppas jag inte har ramlat ner i vattnet än bara. För i så fall är jag död där nu. Det funkar ju inte i så fall. Ja, men du, snälla. Bag, pokeball, timerball. Kom igen då, plinga nu då. Nej! Bag, pokeball, timerball. Så, bag. Timeball. Nej, men det var jäkla vad det. Jag vill minnas att den här var jäkligt stark från innan också. Timeball. Sen har jag fångat den. Är det jag där nere? Det ser ut som det. Kom igen nu då. Oh. Yes! Oh yes! Så, vad är min... där, vi ska se om vi kan få upp Mewtwo där borta. Så hinner den där, ja. Så. Då ska vi se. Vi har ingen... det är ingen dator med oss. Men vad är det där? Mago Berry. Mm-hmm. Då ska vi se. Vi kastar ut den där. Vi gör ett hopp hem. Sådär. Jag har gjort det här. Inte det här, men jag har plockat bort dörren här in till min platå. Kommer man hit så spånar man på den här. Typ så. Insidan här. Oh, så, sorry. Och sen är den här inne istället. Och sen har jag... det här har vi gjort, men jag satte lite ljus där under. Jag satte min anvil där. Sen har jag de här. Jag har börjat leka lite med de här små grejerna. Jag ska visa hur jag gör till exempel. Så om vi vill ha en... vad ska vi ta för pocket? Om vi tar här till exempel. Här vill jag ha en liten Pikachu. Pikachu. Så. Update. Där. Den här, och det ska vara originaltexturen. Hur ser den ut som shiny? Den är lite gulare va? Öronen är konstiga med. Ni ser dem. Den är nästan som en Pikachu faktiskt. Men den ska vi ha. Sen brukar jag dra ner dem lite grann så de är små. Sen börjar jag försöka hitta någon som är som ser så ut så där ungefär. Så då blir det liksom små inrednings-Pokémon som Pokémon. Det finns inte plural på dem där. Men här har vi en Pidgey till exempel som flyger. Här har vi en Bulbasaur, en Charmander, en Pikachu nu då ju. Sådär. Det där tycker jag är så jäkla kul. Och just Pikachu ska vi leka med nu innan vi börjar göra den andra. Så det i förra avsnittet så hade jag de här Thunderstonen. Och de ska vi då smacka upp här nu. Smack. Jag tror inte jag har... har jag någon pickaxe med fortune på? Förr vet jag att jag hade en sån. Men jag har ju en gång i tiden kastat ut en pickaxe. Utan att veta var den är någonstans. Så jag tror inte jag har någon sån längre. Så att vi bara pluttar ner de här. Vi får en styck per sån här, hoppas jag. Så vi ska ha 9 stycken. De här gör ju då att vi kan göra en sån här Thunderstone. Och precis som med... vilken pockis var det, hörde? Vilken pockis var det? Jo, det var ju som jag evolvade upp med den. Det var ju när jag glömde. Där har vi ett ägg till för tusan. De här samlas på där. Har ni sett det? IV-äggen. Någon pockis... Vad är det där för någon? Just det, det är den där ja. Den får vi i förra avsnittet ju. Har ni inte sett det så kolla det. För där var rätt kul. Där är den! Där är den! Latiosen! Så. Där! Då ska vi se. Där är Raichu. Den ska vara där. Under Legendaries. Det börjar bli en del Legendaries nu faktiskt. Jag kommer fast inte ihåg vilken det var vi använde den på. Men det var ju på någon Pokémon som... Har jag någon framåt här? Nej. Där hade vi 2 stycken. Det är dem. Och det är inte någon av dem där. Men där har vi ju en nekromsa. Du ska ju ligga här. Nej! Nej, så. Där. Nej, men... så här. Legendary. Så. Här har vi den förresten. Som jag fångade... innan idag. Och vi ska titta på den alldeles strax. Så ska vi göra. Alldeles strax ska vi titta på när jag fångar den. Väldigt liten är den. Och där har vi en sån. Undrar om inte det var den här. Nej. Det var inte anfasen. Jag kom fast inte ihåg vilken det var. Men vi behöver ha en Pikachu. Som har... Det var ju någon sån öken här borta. Nej men du. Nej, dag. Här borta. Där har vi väldigt mycket sand. Kan jag... change my chat position at cursor. C. Så. Boom. Sådär. Där kan de fånga sand om de vill. För där tog jag sand innan. Då ska vi se. Vi ska ha en Pikachu. En Pikachu ska vi ha. Och de flesta är ju runt 50. Men vi har ju en som jag har... som jag har använt en hel del, som är mer än 50. Har jag en sån? En Golbatt? Det är mer än vad jag visste, att jag hade tagit en Golbatt. Så där, vi ska se. Här har vi 59. Det kan vara den här som jag använt. Men om vi tar den här då. Den där ska ju in där. Sådär. Det jag har gjort så för avsnitt också, det är att den här skaten är uppe i level 100, den här också. Vi ska evolva upp den här Pikachu nu. Och jäklar vad bra att... en Njuff! Men om vi då... Njuff mot Bufflanten, perfekt. Säg adjö till din familj. Så där, tack så mycket. Take all. Ja, yeah. Undrar om han fick mycket. Jesus. Diamant är någonting vi behöver ha. De här ska vi nog ha hit förresten. Okej. Vi ska sätta upp de där. Men det gör jag off camera. Men Pikachu. Så där. Boom. Där har vi dig. Den är. Hur stor är den här förresten? Den är ordinary. Hasty. Summary. Contact, ability static. Contact with the Pokemon may cause paralysis. Okej. Så den här är ju rätt bra då. Hej Pikachu! Är du en hane eller hona? Du är en hane. Kan man ju då se på svansen. Men man kan även se det där. På den. Den blåa där. Är det pil uppåt så är det en hane, är det pil neråt så är det en hona. Man kan även se det på svansen. Om vi kastar in den Pikachu. Vi ska se om vi kan ha... Har vi någon Pikachu som är en hona? Den hane. Där har vi en hona. Så att... om vi tittar här så kan ni se skillnaden på hanen och honan. Där har vi... hanen. Man ser det på svansen. Den är liksom rak sådär. Medan honan... man ser inte det på den här faktiskt. På skinnet. För då är liksom det som ett hjärtan här bak på svansen. Så det är skillnaden på hanen och honan. Men! Den här level 59, den ska vi evolva upp nu. Det gör vi här borta. Här gör vi. Kom si. Där ja. Perfekt. 1, 2, 3, bam! Du ska bli en... En Raichu, är det va? Oh! Kom igen, hoppas den blir... Titta, en Raichu! Raichu är det va? Raichu! Den blir fin hörni. Den blir riktigt jäkla fin och den här vill jag ju... Raichu! Den här... stats, ordinary, det är hasty. Det är precis som det var på den andra. Men moveseten, Thundershock, Tailwick, Thunder och Thunderwave. Och då är frågan, vilka moves ska vi ha på den där? Är det några speciella moves som ni hade liksom lagt på den här? Skriv det i kommentaren här under så fall. Men vi ska se här vad Wicken säger. Raichu, best moveset. Bam, så. Vad den här säger. Vi har ju de här. På den här så säger de Spark och Wild Charge 100%, Volt Switch och Wild Charge. Så Wild Charge verkar ju vara någon sån där både på defense och offensive. Men sen är ju Volt Switch och Spark. Frågan är om inte vi ska se om vi kan köpa lite moves till den då. Då ska jag se. Jag tror att vi får ta den andra pocken i nästa avsnitt istället. Jag tror att det kan bli mycket, mycket bättre då. Så vill ni se den så kolla gärna nästa avsnitt också. Så där, vi har en diamant kvar. Jag behöver ha diamantus. Diamantur! I need some diamonds. Jag måste ner och mina. Men vi skulle kunna göra så här. Så där. Det var någon där var 8 stycken. Där. Den är ju skitbra för då går det åt en kolbit per sån här. Och det är bra. Förutom den då som går på en också. Men vi förlorar. Så där. Spark och Wild Charge var det ju. Men vi behöver ju ha diamanter till det. Ja, Men vi fick ju den här. Vi tar med oss datorn. Vi ska dra bort till spawn. 2D, 3 och 3. Eller, ska vi till spawn? Jo, det ska vi. För då flyger vi därifrån istället. Och sen ut med, inte dig, men Njuffen. Så. Sen flyger vi häråt. Så. Här borta har vi... här nere. Nej, men den ligger nedanför. Det är jag som flyger helt galet. Den här ska vi till. För under här nu så har vi har flyttat move-relearnerna hit istället. Så vi har en uppdaterad Mewtwo, eller Mewtutor, och en relearner här. Så att den här, Choose Moon, Thunderbolt och Quick Attack. Var det någon av dem vi skulle ha? Nej. Det är det icke. Utan det är den här. Så att då ska vi se. De är sorterade med. Holy moly. Och då var det ju någon som hette Spark, va? Vilket inte finns med här. Tror jag inte. Nej. Finns Volt Tackle. Volt Switch vill jag ha. Det fanns ju inte det heller ju. Wild Charge då. Wild Charge, no. Är de jätteordning? För det, nej. Det var ju inte alla på den ju. Så att ut med den. Vi flyger bort här. Det är inte ner där utan vi ska bort här borta. Då drar vi istället och ser om vi kan köpa dem. Hur mycket pesetas har vi? Vi har 12 000 bara. Det här kan inte vara. Jag tror Electric ligger här någonstans. Där. Så, då ska vi Short Range Shock Wave. Volt Switch. 15 000! Holy moly. Och där har vi Shockwave, men den skulle vi inte ha. Vi ska ha Wild Charge. Den måste vi ha. Men vi har ingen Spark här heller. Så att jag vet inte hur vi ska få tillgång till Spark egentligen. Kanske om vi levlar upp den. Skulle vi inte kunna kolla det? Wiki... Raichu... moves. Raichu can learn the following moves through level up. Thundershock, Tail Whip... Quick Attack, Thunder. Men det är bara att det är level 0. Vad har vi för IV på dig då? 58%. Ja. Jag tror att medan jag drar hem nu så kan ju ni kolla på videon här nu där jag fångar den andra legendaren idag. Lite tidigare då. Och sen ses vi hemma efter det sen. Jag kunde inte hålla mig, hörni. Jag var tvungen att sticka hit medan ni kollar på videon. För att samla på mig pocketdollar. Så vi kan köpa det movesetet. För jag ville ju ha movesetet. Och då får... Det var ju... Vilket moveset var det? Wild Charge var det, va? Eller var det Volt Switch? Volt Switch var det, va? Ja, det var något sånt där. Men här får vi i alla fall pocketdollar. Hur mycket fick vi på den? Vi är uppe i 21 nu i alla fall. Så det borde ju räcka. Så där, vi kör en smackdunk. Så där. Och sen ska vi ta med tusan dra hit bort och köpa det där jäkla moveset. Jag tror här borta har vi den. Så kommer vi direkt hit och sen ut med den där och sen bort så. För det var ju här borta. In i den här. Bort så där. Här inne. Nej, det var inte alls det. Eller var det? Nej, det var ingen alls på de där. Utan vi var ju tvungna att köpa den här inne. Så var det. Men i alla fall, vi fick ju den andra där också. Som ni såg. Nu ska vi se. Volt Switch. De har ju Wild Charge med ju. Den där köper vi i alla fall. Så, vi behöver ha Wild Charge 15,5. Det där får jag fixa sen i alla fall. Men! Den här, vi ska på den på den här i alla fall. Bam! Så där, Volt Switch, du får den istället för Tail Whip. Boom! Oh yeah. Oh yeah! Men i alla fall, ska vi se om vi kan köpa... Kan vi... Jag kan inte åka på dig. Så vi hoppar upp här uppe. Så där. Bam. Så. Titta, det är Pokémon. Men i alla fall, där har vi världens minsta världens minsta legendar. Den är så liten som en liten igelkott fast med blommor och blader på sig istället. Men ser ni? Den är så liten. Och jag tror inte den här är den där ordern är liksom. Så hade den varit ännu mindre så hade den jättemycket. Men vi har Jolly som nature i alla fall. Jag tror att det är bra i alla fall. Sen har vi lite sida. Vi har vi någon sån här som är bra? Nå, jag vet inte fasen. Ability Natural Cure. Sådär. Men vi har ju vår Latios hemma. Så här. Och den kan vi flyga på. Och då är frågan. I och med att det var Whippit som hittade den här. Så skulle han ju faktiskt kunna få den här. Det skulle han faktiskt. Så, som en liten present här, va. Sen har vi ju Raichu här med idag. Boom. Bam! Vad ska vi ta sen då? Vi tar... Bam! Så! Nu ska vi se. Vad tar han ut? Holy moly! Holy moly! Shit! Det där är gigantiskt! Åh nej! Men titta! Boom, boom, boom. Men titta, det är ju Alohan! Kolla! Ska vi dra ut den där? Boom, in med den där. Så. Bam! World's tiniest legendary. Boom! Kolla, men han har ramlat igenom. Den där är ju skitcool. Sådär. Åh, yeah. Hörrni, jag tror vi sätter stopp där för idag. Glöm inte att trycka en tumme upp nu. Glöm inte att kommentera och prenumerera om ni gillar detta avsnittet. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra!